1128, löser ekvationen x halv, att det är med x tredjedelar, är lika med 10 genom att först multiplicera alla termer med 6. Där är en penna. Varför just 6? Därför man tittar, man kan addera ett blocktal eller tal i blockform genom att förlänga dem så att de får samma nämnare. Det är den, om man 2 och 3 tänker på 2 och 3, de har samma nämnare i 6. Då har vi x multiplicerar med 6 dividerat med 2 plus x multiplicerar med 6 dividerat med 3 är lika med 10 multiplicerat med 6. Så får vi 3x plus 2x är lika med 60. Så 5x är lika med 60. Dividerar vi med det med 5 båda led, så får vi bara 1 där. X är lika med 12. Jag brukar säga så här. Jag ska tänka på min gemensamma nämnare. Så tar jag, multiplicerar jag det. Det är exakt samma sätt. Det kommer ni att få samma x genom att använda den här. Det är bara en annan beteckning. Det vill säga jag ska multiplicera in alla 6 där. Anna, 6 i alla termer menade jag. Då får man x är lika med 12.